Hej och välkommen till en ny lucka i Slöserimuseets adventskalender. Idag ska vi prata om exempel nummer 293. Det är från i våras och det handlar om de här tre godisarna som Malmö stad köpte in för 300 000 kronor för att skapa diskussion om kommunens värdegrund. De här karamellerna finns då i tre färger och är märkta med kreativitet, engagemang och respekt. Och kommunens förhoppning, det var att det här skulle då skapa diskussion. Ja, någonting att prata om. Kanske som respekt för skattepengar. Det var allt för idag. Fuck!